Då får ni koncentrera på mitt ansikte när jag är fokuserad. Vad kul. Det blir lite fart. Men det är nu vi kommer till det roliga. When you dream, what do you dream about? Yeah.
Och för lite energi. Vad äter du för något? Du fan är det där jag äter? Du äter jämt, jo. Va? Du äter jämt. Nej, det gör jag inte. Har Ville kört fast igen? Man ser bara skida där. What is going on here? Breakfast. Lägg han av för. Jag vet inte. Ja.